idag så tänkte jag visa vårt hus här då. Och vi börjar. Här då är balkongen. Och här är stolar och bord. Eller ett bord som man kan sitta och äta. Här till bord. Och här är det två stolar, eller så här man kan sola i. Och här då är balkongen. Sen här inne då, så är det en TV här. Sen en byrå. Och då är det en vas med blommor. Och sen en korg med kottar och det. Sen här är soffan då. Och här kan man sova då. Och sen när man drar ut här så är det en madrass. Och där kan man också sova. Och det här är filtar och kuddar och täcken. Här är ett bord då. Som man kan göra rita och det. Och här är då ute. Här är gardiner då och fönster som man kan se ut. Vi bor här uppe då och det är morgon nu. Och vi bor jämte sjön och den är här då. Och där är det så här lite soluppgång. Så här ser det ut då och sjön är jättefin. Och man ser det utifrån vårt fönster. Och där är soluppgången som man ser där. Som är jättefint. Och det här är då köket. Och här är en rost. Och här kan man sitta och äta då. Och här då kan man laga mat. Här då. Och där uppe vid de två skåpen så ligger tallrikar och glas och det. Där är mikrougnen. Och så ser vårt kök ut. Det är ganska litet. Men det är väldigt mysigt här. Så här är det. Och här då så är vet det här långa. Och vi packar just nu. Som ni ser. Det är våra fioler då. Min mammas, min syster som är mina. Eller min fiol. Och här då är badrummet. Det är då lite stökigt här och lite tomt. För att vi ska åka hem idag. Så det är lite stökigt och så. Men här då är badrummet. Och här tvättar man händerna. Och här är en spegel. Och den kan man tända. Så. Och här är toaletten. Då man kan kissa. Och här kan man duscha då. Och här är ett fönster då. Så man kan se ut. Och lufta lite. Så ser det ut i badrummet. Och när man går ut från badrummet så ska vi gå in i mina föräldrars rum. Och ja, det är ganska stökigt. Men det är bara två sängar och lite sånt. Nu, deras rum ser ut så här. Det är två sängar och det är riktigt, riktigt stökigt. Men, för vi packar och så. Ja, vi packar och så. Och det är riktigt stökigt. Men, ja. Men här är då garderob. Här är då en filt. Och här är då ett skåp man kan hänga kläder. Och de har ett fönster här man kan lufta. Och en stol här man kan sitta. Och här är då sängarna och resväskorna. Och här är då ett så här bord man kan sitta. Och här en spegel då. Hej! Och här en dator då. Som man kan sitta och spela. Men här då är dörren var man kommer in. Och så öppnar vi. Och så ser det ut så då. Och då bor andra människor här. Här är ett rum. Men vi bor på nummer 3. Som det står här. Ja. Och här är då böcker. Som man kan läsa. Och ta hem i resväskan. Och det är just nu 20 grader. Ja, ungefär typ. Ja, och här är böcker man kan läsa då. Olika böcker på olika språk. Här är då ett bord och stolar. Man kan sitta här. Så. Sen här. Kan vi gå. Där är då fåglar i den buren. Och klorna på fåglarna på de gula. De var jättelånga. Som man kan kanske se där.
när de blir rädda. Men det är olika sorters fåglar och de låter väldigt mycket och sånt. Men här då är det lite, man kan sitta och det. Här då är en dörr som vi kan gå hit. Och vid den här dörren kan man se lite den sjön och det. Och sjön är just nu där. Som ni kan se. Så man, vi bor väldigt, väldigt nära sjön. Och ja, det syns inte så mycket för att det är väldigt soligt. Men det här var vårt hus i Gran Canaria. Så hoppas ni var nöjda med den här videon. Så ses vi. Hej då!